All right. Jag är Rickard, det är allt gott. Välkommen till Grut och Fråskaparsätter förra, det förska universitetet. Och som du vet så skipar Setre samman vi Rikvia och samstartspartneren för en av öde stora rastövne i Arctic och Jesen Dövon. Det är nog det största tilltaget av Hesens lä som är helt i förra närgrande och det blir helt uppe vid chattner. Og evnene handler i øyla stora mån om det som fyrer først, og det som sterk aktuelt i okra parti av heimnon og det. Og tog helt jogger at og greisen som skipper for en allmenn tiltak som at nøkra av de temen som vera vust og diskutera i og her nødtvidan vil lukt fram og vi chattner av granskaren, eisne kan komma kan säga ut till allmänheten. Så ett tiltak som åker skipa fyrir samman vi Torsna kommune, så tusen takk för kommunerna bara för att skipa fyrir Hesson, men eisne för att stola Arctic rasten. Och nu går jag över till nordisk eller blandinavisk och temaet i dag er små nasjoner i striden mellom stormakterne. Hva byter fremtiden på? Og hva er styrkerne i våre små nasjoner? Og hvordan kan vi som små nasjoner navigere i den nye verdensorden? Spesifikt, hvordan kan en nasjon som Færøyene stå i fremtidens Europa og også i verden. Og før jeg introducerer dagens deltagere, så har jeg et lille perspektiv selv. Og det kommer litt fra at jeg noen ganger via universitetet nere i Europa for eksempel. For ikke så lang tid siden så var jeg i Bruxelles og var med i en diskusjon omkring det som noen kaller Arktis, norddelen av verden. Og der var det, følte jeg at det ble diskutert meget om at hvordan kan vi hjelpe der som bor oppe i norddelen av verden. Og jeg personligt synes det var litt underligt, fordi at når vi kikker på velferdsindikatorer for Færøyene, eller Island, eller Norge eksempelvis, så ligger vi jo langt over European Union average på alle de parametre. Så det var litt underligt, en underlig kjensla, eller at være i sån en dialog. Och så blir det ju mycket intressant när vi nu ska navigera i en värld hvor alla har intresse i den här del av världen som vi faktiskt bor i, som är vårt hem. Så det tänker jag är intressant att vi kan få ett perspektiv på det från dagens deltagare. Og jeg tenker noen ganger at liksom vi skal kikke ut i verden og ned til EU og til andre store steder, så tykker jeg også det kunne være sunt for store nasjoner at kikke mot nord. Hvordan vi har organiseret vårt samfunn. Så det er med stolthet at jeg i aften byter våre vestnordiske gæster velkommen. Så Katrin Jakobsdottir, forhenværende statsminister i Island og forkvinne for WHO's pan-europeiske kommission for klima og sunnhet. Velkommen. Og Sara Olsvik, forhenværende minister i Grønland og forskvinne i Inuit Circumpolar Council. Velkommen. Og de kommer så også til at presentere vi chattner i morgen.
Og så til okra egna panel, Bjørst Samuelsen, fyrverande løgtingskvinna, velkommen. Og Tor Marne Veie, PhD-lesande i Altsjå-politikk, og Firus Gaini, professor i antropologi eller mannfrøye. Velkommen her i dag. Så med disse år så gir jeg videre, stafetten videre til vår dirigent i aften, som Olva Zachariasen. Velkommen. Gjør så vel. Ja, takk for det, Magne Mår. Ja, jeg får eisne at si at dere hjertelig velkommen til dette tiltaket som Froskaparsetre og Torsland kommune kjøper 4. Og det godt at flere møter opp. Vi vet at det kvitesonna og nekv ganske sitte og ete familiedøvere. Men så det ordentlig godt at så det flere som har leitet seg ut her i kveld. Og som nevnt så får vi ha 2 panelåreskifte her som har fokus av virskiftene til åkken små tjoen. Magne har nevnt noe om det. Og det første til være vi Katrin Jakobsdøtter og Sara Olsvik, og hjertelig velkommen til Gjertå. Det var deilig at de kunne være med her i aften. Og så var det en stotter kaffestekker, og det kan jeg bare si av beina veien at kaffe oalmyntelig og godt i kveld. At det ikke minne enn rektoren og professoren som har gjort kaffe. Synes ikke det at vi ikke omstillingsparat her i førjen. Så dette lover godt i øtlen før. Ut i brotta heimen. Men etter pausene, det var en stottestekker, så får jeg at hos vi tror folk om hvordan vi skulle navigere i denne brotta heimen. Og det Bjørn Samuelsen, fyrverande løgtingsforskvinna, Tor Marne Veie, som PhD-lesende i Altsjå-politikk av Froskaparsetre, og Firus Gaini, professor i antropologi, eisne av Setren. Så, og tiltaket til enda klokkan 20:30. Og så sier jeg velkommen til jer opp i sofaen. Vi skal sidde i en blød sofa. Ja. Så det godt. Og så tager jeg lige noget vand her. Tak. Så vatten her. Jeg er alligevel overrasket over, hvor meget jeg forstår. Ja, du får, Det ja. længe siden, jeg har hørt færøsk. Ja. Det er dejligt. Og det er da godt, ja. Jeg tror også, når man sådan har været her i stykke tid, så forstår man mere og mere. Det er ligesom, når jeg er i Island, for eksempel, så begynder jeg at forstå nyhederne. Så det er lidt som at cykle, ikke sant? Jeg forstår det, når man kommer. Og tak for kaffen. Det var helt nødvendigt. Ja. Nå, men hjertelig velkommen, og det var dejligt, at I som sagt, I har givet jer tid til det her arrangement. Og det her med sproget, ja. Jeg er jo ikke særlig god til islandsk, og jeg kan ikke grønlandsk. Så vi er blevet enige om, at det bliver sådan dansk-skandinavisk blandinavisk. Ja. Så, ja. Men jeg tænker på at starte med, altså det her med, hvordan I har reageret i jeres respektive lande på denne her øgede pres eller fokus fra trusler fra Donald Trump og USA mod især Grønland. Og hvordan, altså, da Trump første gang bragte det på bane under sin første præsidentperiode, at han ville købe Grønland. Hvad tænkte du dengang? Jamen, jeg tror, jeg tænkte som mange andre grønlændere, at det var helt skørt, eller absurd, som også den danske statsminister sagde det. Og der kom jo også et mere humoristisk, men også on point svar fra ministeriet hjemme i Nuuk, sammen med det danske ministerium, hvor vi havde den her populære tweet, som hed noget med not for sale, open for business. Men jeg tænker, at allerede dengang, så fik man godt en snert af, at der var noget mere alvorligt i gang. Men trods alt ikke, at det ville blive så alvorligt, som det blev i december 2024, da præsident Trump var president-elect, og afviste at afvise at bruge militærmagt for at overtage Kalaallit Nunaat Grønland. Så da det skete, så tror jeg, at mange af os, som har arbejdet med politik og har arbejdet med international politik, godt kunne se, hvor vinden blæste hen,
også i forhold til den ændring i amerikansk politik, som det repræsenterer. Altså, at det repræsenterer et styre og en regeringsform, en regeringspolitik, som går væk fra en international verdensorden, som vi kender den. Så jeg tror, at i hvert fald for mit eget vedkommende, så bragte det selvfølgelig en umiddelbar frustration og følelsen af, at det er meget disrespektfuldt, men også samtidig en større og bredere bekymring for verdens udvikling. Nu arbejder jeg som chair, eller sidder som forkvinde i Inuit Circumpolar Council, og det har jeg gjort siden 2022, og det slutter til juli. Og de 4 år her fra 2022 til nu, det har ikke kunne sammenlignes med andre perioder. Hvordan? Jamen Hvordan først så, vi er jo Inuit, som samarbejder med Inuit i Rusland, i Alaska, som er USA, i Kanada og i Kalaallit Grønland. Vi har både været i en situation, hvor vi ikke kan mødes fysisk med vores fellow Inuit i Chukotka. Vi har nu også en situation, hvor forholdene tydeligvis er blevet anderledes for Inuit i Alaska. Og vi har en situation, hvor vi har måttet reagere over for stormagternes gøren og laden, ligesom vi også gjorde for 50 år siden. Da ICC blev etableret i 1977, var det også en deliberate, altså at man insisterede på, at vi som Inuit skulle kunne samarbejde på tværs af statsgrænserne under den kolde krig, og man kæmpede for at skabe den kontakt og skabe det samarbejde, vi kender i Arktis, som alle stater er med i fortsat. Så det bragte for mig også den bredere bekymring for hele verden i forhold til, at den militærmæssigt mest magtfulde stat, men også en stat, som tidligere har været fyrtårn i forhold til demokrati, etableringen af internationale institutioner, etableringen af NATO, gik den vej, de gik. Og de stod pludselig som symbolet på den ændring. Ja. Det vil sige, at bekymringen, den rækker meget videre end kun vedrørende Grønland. Men det er hele verdensordenen. Ja. Katrin, hvordan reagerede I Island, altså både du og I, da I første gang hørte Trump sige, at han ville have Grønland? Ja, det var jo helt klart, jeg var jo statsminister i Trumps første periode som præsident af USA. Og der faktisk oplevede vi i Island en stor øget interesse for Island også. Og hans vicepræsident og hans udenrigsminister kom begge to i besøg til Island. Så kom der jo covid og pandemi, så helt, alt blev ændret efter det. Men i 2019 så kom de begge to til at besøge Island, fordi de havde jo en stor interesse for at styrke sit område i Arktisk. Og det som gælder Grønland, vi fulgte med det selvfølgelig, fordi for os er det lidt som en følelsesmæssigt spørgsmål også, fordi vi var jo en dansk koloni, og vi blev suveræne i 1918, og så blev vi et republik i 1944, da vi var faktisk okkuperet af den britiske militær. Og Danmark var okkuperet af de tyske militær. Så det har været en historie, som har præget vores identitet hele tiden. Og da Trump har udtalt sig om Grønland i det første periode, og så igen nu, så faktisk vækker det store følelser hos islændinge. Vi føler også, og jeg er helt enig med Sara, at verdensordenen er blevet omrystet. Og for små lande som os, som vores lande, så er det jo en eksistentiel spørgsmål, at man følger international lov. Og det er noget, som vi ser igen og igen nu, at man gør ikke. Og vi kan tale om Rusland og Ukraine, men vi kan også tale om Israel og Gaza. Vi kan tale om Middeløst. Så vi har eksempel efter eksempel, hvor man ikke følger international lov. Og Island er jo lidt større end Færøerne, men ikke så meget. Vi er jo kun 400.000. Så vi er jo ikke så stort. Og for os er det, som jeg siger, en eksistentiel spørgsmål, om man følger de lov og den her system, som man har skabt efter 2. verdenskrig. Og vi ser jo ændringer lige nu, og det selvfølgelig er det en stor bekymring for
alle, som bor i Smålandet, og alle, som vil have den multilaterale system som et grundlæggende system for, hvordan vi lever sammen som land. Men mærker du at for eksempel vi har jo hørt, og det vil jeg komme lidt ind på også, Sara, men det her med bekymringen også i Grønland. Men har du mærket en bekymring i Island? Altså omkring at man kan blive annekteret eller overruled? Nej, måske ikke. Men vi har jo en meget stærkt, vi har jo en forsvarsaftale med USA. Mhm. Og vi havde jo en amerikansk militær base i Island indtil 2006, tror jeg det var. Så det er faktisk, vi har en stærk knyttelse med USA. Mhm. Og en forsvarsaftale, som er endnu valgt. Så måske ikke bekymringer, men mere bekymringer om den generelle tendens, at vi ser, at de stærke tror, at de behøver ikke at følge reglerne. Mhm. Og det gælder ikke særligt os, men hele systemet. Sara, vi har, hvis vi taler om, hvordan situationen har påvirket folk. Altså, vi har hørt om, at folk har været bange, og de har været vrede også i Grønland. Hvordan er det så konkret kommet til udtryk i Grønland, den her... Nu ved jeg ikke, om der er nogle journalister her, men hvis der er, så lad være med at skrive om det her. Men et eksempel, det er min søn, som er 8 år gammel. Han kom på mit kontor en dag, og der var der så lige en journalist. Han havde heldigvis vanter på. Og på vores kontor, der har vi et kort over Arktis, og der står USA, og der kom den her. Og I kan forestille jer, hvordan det så ud inde i vanten. Men altså, vores børn er meget vrede. Men også en vis grad af ængstelighed, som jeg nok mere ser hos den ældre generation og hos børnene. Vi har jo ligesom Island også en forsvarsaftale med USA, og vi har stadigvæk en amerikansk militærbase i Pituffik Space Base. Jeg var selv deroppe, da navneændringen fandt sted. Den kom til at hedde det, vi altid har kaldt den, Pituffik, i stedet for Thule Air Base. Amerikanerne har mulighed for at udbygge igen deres militære tilstedeværelse, hvis det er det, de har lyst til. Der er lagt et stort arbejde fra Grønlands og Danmarks side i starten af 2000-tallene for at lave det, der hedder Igaliku-aftalen, som også betyder, at Grønland er med ved bordet. Man har selv fra Grønlands side også udbygget sit samarbejde med USA igennem årene, og man har hele tiden ment, at der kom lidt for lidt ud af, at amerikanerne er til stede militært. Så der var allerede en proces i gang, og det vidste vi også som arbejder i politik. I 2018, da lufthavnene skulle udvides, der så vi, at amerikanerne fra Department of Defense, DoD, før det begyndte at hedde Department of War, udsendte sådan en statement of intent, hvor de talte om deres interesse i at investere i vores infrastruktur, i vores kritiske infrastruktur, og også igen, ligesom forsvarsaftalen fra 51, lagde det ind i sammenhæng med NATO. For os er det så også sådan, at vi ved også, at Danmark er en lille stat. Og jeg taler ikke på vegne af den grønlandske regering, men som akademiker kan jeg se, at Grønland har brug for en bredere resiliens, en bredere modstandskraft, end det, vi har i rigsfællesskabet. Og derfor har vi jo også set nu, at Grønland har kigget til Canada, Grønland har kigget til de andre nordiske lande, til EU. Den her uge har været meget begivenhedsrig. Hvad er det? Mandag i dag. Yeah. Inden for en uge har jeg mødtes med en EU-kommissær, med den kanadiske guvernørgeneral, og det samme har de grønlandske politikere, altså politikerne i dag, mødtes med mange ledere og diplomater fra hele verden, som har en interesse. Og som I sikkert også kan se i medierne, så kigger vi jo mod dem, som jeg i dag vil kalde friendly allies. Men det gør vi også med den viden, at et forsvarssamarbejde med USA, det vil også bestå i fremtiden. Men vi er nødt til at have en balance, så det er i øjeblikket, som man kan se, en meget, som jeg synes er en vigtig proces, en meget tydelig proces, som handler om at opbygge sin resiliens og sin modstandskraft ved at indgå i andre alliancer også.
med dem, man deler værdisæt med. Mhm. Og det er jo det, vi ser med EU. Ikke fordi Grønland kommer ikke til at blive medlem af EU. Det tror jeg ikke på. Men at man gerne vil have et stærkere samarbejde med EU. Man gerne vil have et stærkere samarbejde med Island. Det var allerede i gang. Men også nu med Kanada, hvor man også har lavet en ny MOU om forsvarssamarbejde. Men det vil sige, at det her rigsfællesskab med Danmark, det er alt for lidt for at kunne give noget tryghed. I hvert fald er der en erkendelse af, at vores rigsfællesskab er en lille stat, er en småstat, og der er en begrænsning for, hvad vi kan alene. Og derfor er der også en vigtighed i, at man får opbygget sig de alliancer, der er nødvendige at have i en verden, hvor den brede udvikling er den, vi ser. Ændringerne er i gang, om vi kan lide det eller ej. Men jeg synes også, det er vigtigt at sige, at for os i Kalaallit Nunaat Grønland, nu talte jeg lidt om vores samarbejde med andre inuit, det der jo også gør sig gældende her, det er, at vi har været koloniseret en gang, og vi har ikke brug for at blive koloniseret en gang til. Og den retorik, der er kommet fra den amerikanske præsident Trump, fra dag 1 har den været en kolonialistisk, imperialistisk retorik. En retorik, som stadigvæk i dag handler om, at han taler om en piece of ice, eller en geopolitical asset, som for os er vores hjem. Og vores reaktion fra Inuit Circumpolar Council har også derfor været at meget tydeligt sige, at den bedre kolonimagt findes ikke. Og vi har stadigvæk et stort arbejde, vi skal lave med Danmark. Og det hænger sammen med noget af den koloniale legacy, eller hvad skal man sige, de ting, vi bærer med os fra kolonitiden og postkolonitiden, som jo stadigvæk fylder rigtig meget i vores samfund. For eksempel spiralkampagnen eller spiralprogrammet, juridisk faderløse, de tvangsfjernede grønlandske børn, manglen på implementeringen af menneskerettigheder for grønlændere og inuit, der bor i Danmark og i Grønland, fokus på os som et oprindeligt folk, og hvad det betyder i forhold til fortsat at afkolonisere. Så men er det nogen, altså det vil sige, når der bliver talt sådan til jer, altså er der sådan nogle sår, der bliver simpelthen revet op igen? Det er meget, meget tydeligt, at der sker det, som hedder retraumatisering. Men det har også været meget, meget tydeligt, at af samme grund, fordi vi kan lugte nogen, der kommer med den tilgang fra 3.000 kilometers afstand. Så når det sker, så kommer der også en klar afvisning. Og det er jo det, vi har set. Det grønlandske folk står fuldstændig sammen i den afvisning over for USA. Og som den tidligere formand for Naalakkersuisut har sagt, og den nuværende formand for Naalakkersuisut siger, vi vil ikke være amerikanere, vi vil heller ikke være danskere. Vi er grønlændere, vi er Kalaallit. Og det er en vigtig detalje at huske, at man skal se det i den sammenhæng, som vi allerede har været igennem. Ja, men hvordan har det så, hvordan har den her diskussion eller de her trusler, hvordan har det påvirket det grønlandske folks opfattelse af sig selv, altså deres plads i verden? Der er helt sikkert flere, der følger med i internationale medier lige nu, tror jeg, end der har været i meget lang tid. Men vi har jo også haft de internationale medier på besøg. Altså på vores kontor, der måtte vi låse døren og sætte et skilt, fordi der kom CNN, der kom Al Jazeera, der kom alle mulige medier bare ind ad døren med tændt mikrofon og kamera. Hver eneste hjørne i Nuuk by, så stod der mikrofon og kamera, både i januar 2025 og nu her i februar 2026. Og det har været en svær ting at håndtere, men jeg kan også se en ret fantastisk udvikling. Ikke at det var dårligt håndteret i 25, der var vi måske lidt mere overraskede, men i 2026, så havde alle deres svar klar. Og der var en meget, meget tydelig et sammenhold, også i den måde, som medierne blev besvaret, uanset om det var en på gaden, eller om det var en erfaren politiker. Så var det stort set det samme, der blev svaret. Har det så givet jer et større sammenhold helt i dag? Sikkert. Altså, det har styrket jer på den måde? Og noget af det, som også virkelig har varmet mit hjerte, det er, at sammenholdet i Grønland har været så stærkt. Men også den støtte, vi har fået fra vores venner og allierede rundt omkring i verden. Nu igen i Inuit Circumpolar Council, der bor inuit jo i Rusland og i USA og i Kanada, og de er kommet med helt tydelige støtteerklæringer. Da Kanada åbnede deres konsulat i Nuuk, så kom et helt fly
med 80 passagerer, som alle er inuit og inuitledere fra Canada med, for at vise deres solidaritet. Og på samme måde har vi jo fået støtteerklæringer fra Amazonas og fra samerne og fra hele verden, fra oprindelige folk, men så også fra de stater. Ja. Og det er jo så det, altså mange mellemstore og små stater. Ja. Og som jeg har sagt før, så synes jeg jo, at de mange små og mellemstore stater sammen, så danner vi jo en stor magt. Ja. Og det er det, vi skal holde fast i. Det er det, som jeg kunne tænke mig at komme ind på nu, Katrin, fordi at I skal have en folkeafstemning her i august for at genoptage forhandlingerne om EU-medlemskab. Hvorfor gør I det? Altså er det en reaktion på alt det her, som er sket? Ja, nu er jeg nu ut af politikken i Island, så jeg er måske ikke den rigtige menneske til at spørge om det. Eller måske det rigtige. Eller måske den rigtige. Men først lidt om Grønland, fordi jeg vil kun sige, at for nogle få år siden, jeg tror det var i 21 eller 22, så lavede Island og Grønland en samarbejdsaftale. Og jeg tror det var den første samarbejdsaftale, og jeg var der i Grønland til at lave en MOU om det. Og det var faktisk i den samme uge, som Spiralsagen kom op. Ja. Og jeg var i Nuuk Universitet for at tale om kvindelige rettigheder på den dag. Og det var noget, som jeg vil aldrig glemme faktisk. Fordi der faktisk så man, hvordan den koloniale historie havde præget hele samfundet, og ikke mindst kvinder, som stod op en af vandet og fortalte sine historier. Og jeg tror, når vi ser på det, som sker nu med USA og Grønland, så tror jeg, at man ser en bred regering, et bred sammenhold om at stå sammen og sige nej til kolonialisme. Og det er jo vigtigt, og derfor tror jeg, at Grønland får sådan en bred støtte fra alle de små stater, som kender den her historie. Fordi, som Sara siger, det er jo ingenting som bedre koloniser. Men EU, jeg var jo i regeringen, som søgte om at blive medlem af EU i 2009, og det var efter en økonomisk krise i Island, som var veldig svær, da 3 af vores større banker gik fallit, og faktisk disse 3 banker er endnu på top 10, når det gælder de største bankruptcier i historien, i verdenshistorien, og så siger jeg ikke per capita, men de største. Så det er lidt islandsk, kan man sige. Vi kan gøre ting veldig stort. Så det var svære tider. Og så søgte vi at blive medlemmer af EU. Men de fejl, som vi begik, der var en regering med 2 partier, og en ville gå ind, og min parti ville ikke gå ind. Og det er den samme situation nu. Vi har regering med 3 partier, 2 vil gå ind, en vil det ikke. Og jeg tror faktisk, at hvis man vil blive medlem af EU, så må man have et flertal i Altinget, som vil gå ind. Man må have en regering, som står sammen og målet om at gå ind. Og man må jo have flertal af befolkningen også med det. Og jeg tror, at det bliver svært, når du har en regering, som er ikke enig om det. Så ved jeg bare, fordi jeg har været der, at det bliver svært. Jeg tror også, at diskussionen om EU, måske er det fordi, og mange siger, det er fordi verden er ændret, og vi ser de store magter gå frem, som det går. Men de siger også, at vi vil blive medlem af EU, men vi vil også have masser af særløsninger. Og så spørger jeg, vil man blive medlem, eller vil man ikke blive medlem? Eller vil man blive medlem, men man har masser af særløsninger? Og jeg tror lidt, at det er, kan man sige, en debat om principper. Fordi man skal jo, jeg tror faktisk, at man får ikke så store særløsninger i EU. Og det bygger jeg også på min erfaring fra 2009 til 2013. Men jeg respekterer dem, som vil gå ind i EU. Jeg er ikke blandt dem, fordi jeg tror faktisk, at vi har en veldig god aftale inden for den europæiske økonomiske aftale. Vi har en meget tæt samarbejde med EU, og vi arbejder med EU, og vi laver mange regulationer, som bygger på EU-regulationer. Men der er sektorer, som er udenfor det, som landbrug og fiskeri. Men det er også, og det er nogle, som siger, at vi skal ikke gå ind, fordi disse sektorer vil vi have kontrol. Og vi har jo et lov om fiskerier, hvor kun islændinge kan eje
kan faktisk eie fiskerikampagner eller selskaper. Så der også kritikk fra venstrefløyen på EU, for den bygger jo på, som tror EU har gått for langt til høyre når det gælder oppbyggingen av samfunnet. Så der som jeg sier, det mange sider på det. Og jeg tror alle har noe rett i det som de sier, men jeg tror det måske ikke det beste valg for Island lige nå, at gå inn i meget polariserende debatt om man skal bli en medlem av EU eller ikke, på den samme tid som vi har den tette samarbeidet med Europa som har funket godt. Fordi man siger, at det måske et godt tidspunkt lige nu, fordi EU meget åbent overfor at lave særløsninger for måske både Island og Færøerne, når det kommer til fiskeri. Ja, måske. Jeg ikke sikker på det efter erfaringen i 2009-13. Så det vil jeg tvivle om i hvert fall. Men det som jeg siger, hvis man vil søke om at blive medlem av EU, så skal man jo gøre det, fordi man vil blive medlem av EU. Ikke fordi man vil have med en særløsning for sig, og ikke for de andre. Men hvem, hvis vi skal tale om, hvem kan vi regne med at nu, altså, jeg tænker på, at hvordan skal vi som samlet her reagere på de her trusler? Altså, det går vel sagtens ikke væk om 3 år, når Trump væk. Men jeg tror, at Sara har sagt en veldig viktig ting her før. Og det det, at hvis vi ser til de små og mellemstore lander og stater i verden, så det jo en stor magt sammen. Så vi behøver at våre lander og stater taler meget klart med det multilaterale system, med international lov. Fordi jeg tror heller ikke, at den rigtige vej at sige, nu har vi verden, som skifter sig op i få store hold, og vi skal blive ind i den hold, og ikke den her. Vi må have en verden, som fungerer af alle de ulike stater og lander. Og vi må tale for det. Og der skal vi huske dem, der i det såkaldte globale syd. Der har vi også mange værdifællesskaber og alliancer, som man kan trække på, som jo sådan set bygger på de samme demokratiske det globale syd, ja, men altså, for eksempel har vi et tæt samarbejde med oprindelige folk i de Stillehavsområdet, i New Zealand, Australien, nogle af Stillehavsøerne, i Inuit Circumpolar Council, da vi søgte ind om at blive permanente, konsultativ status i den internationale maritime organisation. Der var der meget samarbejde med de her Small Island Developing States, SIDS. Vi skal kigge lidt andre steder hen, end hvor vi plejer at kigge. Vi kender vores venner i Norden. Vi ved også godt, at vi er gode venner i bund og grund i rigsfællesskabet. Men vi skal også kigge til dem, som vi måske ikke har tænkt så meget på. Fordi de står også med nogle af de samme udfordringer, som vi gør, men også på nogle af de samme grundpiller i forhold til værdier, altså de røde linjer, som den grønlandske regering også har lagt meget tydeligt frem, opretholdelse af international lov og ret, territoriel integritet, bygge videre på menneskerettigheder, som vi kender. Men et som jeg vil også tilføje, fordi jeg har lige givet ud en rapport for WHO om klima og helse. Og det gør det vi som en europæisk, ikke EU-kommission, men europæisk kommission, så det var Island, og det var repræsentanter fra hele pan-europæiske området. Og det som jeg tror det faktisk var interessant, fordi klimaspørgsmålet har været lidt sat ned på agendan, fordi man taler jo om konflikter, og man taler om all slags kriser, som lige nu står over, migration og det hele. Men man taler jo ikke så meget om klima. Og det endnu en gigantisk krise. Og ikke mindst for os her i Norden, hvis det vil faktisk ændre vores havstrømninger her rundt om Færøerne og rundt om Island. Men det som var så interessant der, at det var en europæisk kommission, men der var repræsentanter fra Afrika, fra Vestpacific, som stod op og sagde, det må vi arbejde på sammen. Det kan vi jo ikke gøre inden for regioner. Vi må gøre det tværs om regioner. Men der er også den anden ting, at man må stille sig selv spørgsmålet, at nu gik Grønland jo ud af EU. Der var jo et Brexit, før der var et Brexit. Og det var i 1985. Det var Grexit. Brexit, yes.
Og faktisk så var forholdet til EU en meget stor del af begrundelsen for, hvorfor Grønland fik hjemmestyre i 1979. Mhm. I 72, da Danmark havde stemt for at blive medlem af EU, der stemte 70% af befolkningen i Grønland nej. Og det var netop på grund af fisk. Mhm. Så da Grønland fik sin egen regering og sit eget parlament i 1979, det første man gik i gang med først, så lavede man sin lovgivning, så man havde kontrol over sine fiskeriressourcer. Ja. Og så gik man i gang med at forberede folkeafstemningen, som fandt sted i 1982, og så meldte man sig ud af EU. Mhm. Lidt på samme måde i 2009. Det første man gør, det er at tage kontrol over minerale ressourcer. Mhm. Så der er også en politisk historie her, som hænger sammen med behovet for at have kontrol over vores egne ressourcer, og behovet for at være herre i eget hus har været et gennemgående tema. Så jeg synes egentlig også, at institutionen i EU kan jo lære af det, i forhold til, måske er det ikke os, der skal tilpasse os. Nej. Måske er det EU, der skal tilpasse sig og få sig nogle nye kategorier i forhold til dem, de gerne vil have med. Ja. Fordi det er ingen tvivl om, at Grønland kommer ikke til at sætte sig ind og blive medlem af EU, og så skulle oversætte for eksempel 200-300.000 siders lov til Grønland. Så EU er ikke en mulighed her. Altså, vi har jo en formand for naalakkersuisut i dag, som parti har talt om muligt EU-medlemskab, men jeg har også hørt ham, efter han kom i regering, at det er ikke længere det, man går efter. Og jeg tror, at når man kigger lidt nærmere på sagen fra den grønlandske regeringsside, som de nok har gjort, så har man nok kunne se, at det store monstrum i forhold til administration, og i forhold til, hvad man også muligvis skulle give afkald på i forhold til suverænitet over sagsområder, jamen det er jo lige præcis derfor, vi gik ud af EU. Og så jeg tror ikke, at det bliver muligt for Grønland i virkeligheden politisk at gå derhen, at man vil blive medlem. Men man kan jo godt tænke over, om EU skulle tænke sig om i forhold til, om der er andre måder at gå i partnerskaber, end det vi kender i dag. Og så mener jeg om den europæiske økonomiske aftale, som har faktisk fungeret rigtig godt for Island. Fordi vi kan jo rejse rundt, og vi kan jo arbejde hvor som helst inden for denne område. Og derfor siger jeg, jamen det er jo det, som har fungeret bedst for os, fordi det ville være også veldig krævende for den islandske administration at tage den hele skridt ind i EU. Men nu nævner I at samarbejde med andre lande også. Men hvis Trump eller Putin vil have et land, hvis han vil spise Grønland til morgenmad eller Færøerne, kan han så ikke gøre det? Nu vil jeg lige sige, at der er ikke de russiske aktiviteter omkring Grønland, som misinformationen fra Washington D.C. har sagt, der er. Der er heller ikke den kinesiske interesse, som der har været tidligere. Vi har set, at Kina har lavet det, som kollegaer har kaldt et taktisk retræte fra Grønland. Så det behov for i virkeligheden at kontrollere, hvem vi samarbejder med, det er opfyldt. Og nu, når jeg arbejder meget med Arktis, så kan det godt nogle gange måske komme til at lyde lidt naivt. Men når jeg kigger på Arktis oppefra og ser på vores region med Nordpolen i midten og kysterne rundt om, så kan jeg jo også se, hvad det er for en stor interesse, Rusland har i at bibeholde fred og stabilitet for deres egen økonomiske udvikling. Desværre jo også på grund af klimaforandringerne. Så jeg fortsætter jo faktisk med at sige, at den største sikkerhedstrussel, der er imod vores region og vores land, det er altså klimaændringerne. Og det er her, vi er nødt til at kunne sætte ind. Vi ser allerede nu, at hele samfund må flyttes på grund af permafrostafsmeltningen i Alaska. Vi ved, at 50% af infrastrukturen i Arktis er under risiko for forfald på grund af permafrostafsmeltningen i 2050. Vi står over for kæmpe store udfordringer, som man også ved i Island i forhold til klimaændringerne, og vi står med en verden, som er handlingslammet. Så derfor de samarbejder, vi skal kunne bygge op på tværs af hele kloden, de er altafgørende. Så jeg hører til dem, som ikke synes, at vi skal lægge alle æg i den kurv, at vi tror, at der kommer til at være en konfrontatorisk, en varm konfrontation eller konflikt i Arktis. Jo, en hybrid konflikt, en hybrid krig, om man vil,
Det står vi allerede i, og der skal vi også bygge større modstandskraft, men vi er også nødt til at være ærlige og snakke om, at der er andre udfordringer, som lidt står i skyggen. Men Sarah, siger du så det, at vi skal ikke bruge så meget krudt på Trump og alle de her trusler? Vi skal fortsætte med at arbejde og sige, at jamen, det er klimaændringerne, det er det, som er det største problem. Altså, I hvert fald, så skal vi jo være direkte, som jeg sådan set også synes, at Mette Frederiksen, den danske statsminister, har været, og sige, jamen hvis de virkelig taler om en militær overtagelse af Grønland, så er det enden på NATO. Er det derhen, vi skal? Og det ser jeg ikke, at det er derhen, vi skal. Jo, der har været ham her Special Envoy, der har været den amerikanske ambassadør i Danmark, som var i Nuuk i sidste uge, og ambassadøren siger, at militær overtagelse af Grønland er af bordet. Dagen efter så tweeter præsident Trump, at han står og tager et stykke fjeld i Grønland på den her måde. Men hvad betyder det? Hvis man ser på, hvad der bliver sagt og forhandlet om i diplomatiet, så er der et diplomatisk spor. Og der findes allerede veje at gå inden for det, som i virkeligheden i talesætter og imødekommer den bekymring, som jeg tror mange af os deler, som handler om den øgede sikkerhedsrisiko, vi har i Arktis. Men der er endnu større sikkerhedsrisici andre steder i verden også, og det er det, vi ikke må glemme. Er du jeg enig tror med det, faktisk, at hvis man vil navigere igennem turbulent hav, og geopolitikken er turbulent lige nu, så må man jo ikke kontrolleres av larme. Og larmen kommer jo fra Hvide Huset i Washington D.C., men man må ikke kontrolleres av det. Og det er, jeg tror faktisk at vi har store og krævende ting at handle om i Arktisk lige nu. Og nu kan jeg tale, fordi jeg arbejder nu for Arctic Circle. Og vi siger, vi behøver dialog. Vi behøver dialog om Arktisk. Vi kan ikke kontrolleres eller styres av larmen som kommer herifra, eller kommer fra Moskva. Vi må jo få dialog, fordi det har aldrig været vigtigere at have dialog mellem forskere og mellem politikere for at kunne vedholde fred i Arktisk. Fordi det er jo en veldig sensitivt område. Og som jeg har sagt før, vi har jo mulige tipping points inden for vores klima som for eksempel i havstrømningerne. Og det må vi tænke om. Og vi må kunne tale om det inden for Arktisk. Og derfor fortsætter jo debatten også inden for Arctic Council, hvor man prøver at etablere en dialog om de vigtige ting, som er ikke part av den her larm. Men er det svært at trænge igennem den her larm? Ja, selvfølgelig, for det alt handler jo om det. Alt handler jo om larmen, og det er jo derfor meget vigtige sager. Menneskelige rettigheder, ligestilling mellem kønnene, klimaforandringer, alt det har blevet skubbet ud af bordet, og så er det bare larm. Og så får vi jo ingen progress eller fremskridt. Og det er det, som bekymrer mig også, at vi er i verden, som handler om larmen hele dagen, og vi tager ikke de nødvendige skridt, som vi behøver for at få progress og fremskridt i vores samfund. I hvert fald så har vi jo været nødt til at bruge nogle andre ord i Arktisk Råd. Ja. I forhold til specifikke politikområder. Klimaforandringer for eksempel. Fordi USA sidder med, og Arktisk Råd kommer ikke til at smide USA ud. Ligesom Arktisk Råd heller ikke smed Rusland ud. Nej. Så det vi har bygget op i Arktis igennem 30 år, som hedder Arktisk Råd, er jo unikt. Og i og med, at det er de 8 stater, det er lige præcis de 8 stater, og det er 6 oprindelige folksorganisationer, som vi også repræsenterer fra ICC. Og det har jo været bemærket verden rundt, at man i Arktis siden 1996 har kunnet etablere et samarbejdsorgan, som har alle 8 stater og oprindelige folk ved bordet, som sammen tager beslutninger på baggrund af konsensus. Det kan ses som en svaghed i nogle sager, men for os og i forhold til at bibeholde et lille rum for samarbejde, en vis grad af stabilitet, en vis grad af kommunikation imellem alle de diplomatiske kontorer, der nu er involveret i det. Og i dag under ledelse af kongeriget, med Grønland og Færøerne og Danmark sammen, det er jo noget helt særligt, som vi virkelig må sikre os, at vi passer godt på. Og det kræver
at den arktiske ambassadør kan gribe telefonen og ringe til sin amerikanske kollega, til sin russiske kollega, til sin kanadiske kollega. Og det kræver det også af os, som de oprindelige folk, som vi også har gjort. Den 5. maj sad vi til møde i Nuuk, også med amerikanerne der, og lige nu er der et møde over i jeres lokaler her, hvor oprindelige folk og formandskabet mødes. Så det arbejde er i gang, men jeg tror nogle gange, vi glemmer vigtigheden af det, i forhold til, hvad det faktisk er, vi har bygget. Ja. Men som vi i dag i kongeriget her, står faktisk og beskytter som formandskab. Så det bliver spændende. Og jeg ved, det er svært at tale om klima, men jeg siger bare, og det ser jeg også med mine kolleger fra USA, isen smelter, og det er ikke politik. Ja, og det er fyr bliver flyttet. Det er bare fakta. Ja. Fordi vi ser det jo ske. Ja. Vi skal runde af nu. Tiden er gået fortsat. Tusind tak. Tusind tak, Sara Osvik og Katrin Jakobsdottir. Selv tak. Og jeg hadde gjort at den er klar. Og så takker vi lykke en helt stort kaffepause. Så har vi et panel at træt. Så får vi at Birgjatter. Halte de fleste er kommet inn fra Gonchene. Ja. Nei, jeg sitter alle soffene. Ja. Look how vi börjar ta selfie in the kitchen her. Yes. Velkommen til Troy. Bjørst Samuelsen, førverande løgtingsforskvinna, og Tormar Neveie, PhD, lesant i alt og politikk fra Froskaparsetren, og Fyro skal inn i professor i antropologi av Froskaparsetren. Vi tåsa av førskån, og vi tverra tåsa om støvene fra noen mer førskån, skjønnerhottene, altså gosse avvirskar den her rivaliseringen okkon, og gosse skulle vi sikla middelsjerene, så er det kommende i årene. Og jeg kunne huske meg at spørsmålen først, altså, hette her truste fra Trump og eisene Ukraina krutje, altså, hvordan har vi til avvirska okkon i førjen, for oss, som to er gleida, hvordan har vi her hva er det gjørst vi okkon her i førjen, helt du? Ja, men det er ikke det var stå i Lukas som Sara Olvik nevnte i eisen, at nå fyllt seg folk bedre vi er nærkrant i alt kjøy milon og i sosiale milon og alle stedene. Og vi vil bombardere vi imenskom opplysningen, mer eller mindre troverdig om tilfære. Alla tøyna, så det avvirkar, om man høyre bøten helt ned i 5-6, og er alt tås om Trump og Putin og så videre. Så det avvirkar tjatje, og ta avvirka sjálvan de eisne hvordan vi tåsa om okkara posisjon og i heimssamfunnet, kan man säga. Hver standa vid, og hver er okkara naturlig og viner i gasareien, eller allianser, hvordan framtøyne ut? Ja, altså sier du, hette her ångsegna finner jo okkon til at placera okkon meira av heimskortet, eller hugsa meira hver vi er av heimskorten? Ja, jeg vil si at det er akkurat som til tver mynter i sen. Einar suje så kan si at Førja ligger midt ute i havnen, Nordatlantshavnen. Her har vi skip og rempingar og hernavarskip og i ølter. Vi har haft sjårannarskip og vi har haft bretskar hermen under kronen. Så det er ikke noe nytt at dette er et sjåøtje her ute i en fersla og en handelsskip som lokker ta i tøyene i mye sjårannare. Så lesna er det ikke noe nytt at vi være avvirket av vidskiften som er lengt bortre fra okkon. Men det er ørvise vi til at vi på legge mater, men med annet tog jeg vidt og det som det kom så tydelig fram og til fyrre kjærsen er så tilvita om okkara politiska projekt, om at vi skulle være vidt til at jeg avgjerer om hvordan det førske samfunnet skal så ut, og hver som skal teka
avgörande om trygt, välfärd och så vidare. Det är bra. Vi där i en stöv och här och vi följer att vi inte bara hittar ut och lusta, men att vi där skulle reagera och ha en mening och ha en position om hva for jeg standa. Tar man det tusen ofta blir spurter om det här det vi Ukraina kronon och eisen det här vi att Trump har varit efter Grönland och hade vi att annektera landet. Vad helt du att det här har vi gjort vi och i förjon alltså föringar? Ja, det har vi sikkert haft imiskar avlæringar og den største og kanskje mest olvarsamma for okkon at vi kjenner okkon og åtrykk. Vi i kjelka i alltid, altså jeg var gusser personligt og kjelka av ta i Trump blev aldri atter at han nega som det aller første sett i Grønland og dagsgrunna han jo nevnt av før, men det virka i øyla presserande for han å få sett dette av skrona. Og så hugsa man ju sjön till förrjun att okej, det är inte vid till Grönland, men med till samma rujefällskap eller samma kongsruje och vi kanske nast heter en av våra allra mest trofast samstartspartner som nu är blivna höttan och det tycker vi folk märka Eisne Jensen till något som avskar det att man har en känsla av otryggleika som vi kanske inte hört det helt på samma måte år. Men alltså mest då kan man säga du nu förrast då eisen ut han akademiska kresen alltså mest då där bäge mittlen folk utanför universitetsmiljö men eisen mittlen folk som arbetar och granska och uttryckta politik till dömes. Ja, mot til de som samstarver vi, så det kanskje aller mest de som arbeider innenfor vergene og herren som virkelig er store. Og det ikke så nek Trump, det nek mer Russland som en nek mer akut potentiell militærhøtta mot okkon. USA hever, eller Trump hever kanskje onkel lagt oss under upp till att man möjligen kunde brukt här med i Grönlandet. Men det tycker jag att det blir aktuellt. Himmen det kanske inte ohugsande att Ryssland brukar här med mot NATO-samgångarna ända för framtiden. Så det för det första är det verkligen löjligt att det ja och tar arbetstävare brötter fullkomliga. Men man visste eisne middelfolk, vanliga folk som läser tøynder och sådär kanske video ur Ukraina till krutskong för sig här rävläggande som vill fram till här till några som avskar och hvis du spyr folk och i meninga kan gå om de känner sig otrygg och om de är stora för krutskong så säger det ja. Det gör det. Först nu är du en garva politiker och hur i ja. Och i nekvar. Alltså hur ser helt du alltså jag vet att avskam alltså bäge och politiska skipan men nästan som to äggleda mittelfolk. Ja, det är ju slett inte vi om alltså vi så för att till 2014 tar i Ryssland tar Krimhalvön och släpper rymla väl att stäva tog i man säga sen drar bojkott och så vidare men alltså ta alltid ta börjar man begynner att huxa alltså kan men man tror short på att ta blir nog värre än det och ta i Ryssland så löper av Ukraina så är man ju och ena stöv kvar ta knappt alltså Ryssland annekterar ett land i Europa alltså till engineer vi monterar ett slä av game changer för att bruka ett engstår som bröter ting till en hjärtsost i överläggan och det förer till allt akkurat som alla ärastan är att man blir öliga osäker på framtiden och kvart rätt att göra alltså kvar standa vi till montlockar egna framtid ich minns förr tog att vi har kanske man kan se vi blir inte vakter en sån rosesvåne till förr här var ju så backa åter till trusch och fjärs i allt nu fjärs samma ett lökting samtidigt att förr ska vara åttanmälta och det har flera så är som runt och snär argumentera för ja men vi skulle hålla fram med samstarv Ryssland vi skulle hålla fram så för vi skulle ha några
ovinner, vi skulle visa vi det ikke ovinn ved nekran, vi det helst for å ovinn ved nekran. Som little show man øyelig ofte avhengig av å røyna balansera, for man hever jo ikke maktene. Og ta det blivit så som eisen ble nevnt i kjærsen og mittelen Katrin og Sara, så det ikke langer, ta det alt så lov knapt blir sett urgilde, og ta folkarettren blir sett urgilde. Hver det vi rakst det herast ha til hos Marchow, som vi da ser aller best ved Grønland, som veldig skulle liva vi, at man, altså en amerikanske forsøtte som nærum dagliga høtte vi at teka Grønland. Og jeg var selv i Grønland i februar i 25. Bant at han og sånne Trump i verger, og bant at han at det hadde ikke fast til Trump og tatt penger ut til bøttene i skolen, skolegæren og så videre. Og du kunne føle det fysisk hvordan du avvarskatte grønlandske folk. Og sånn du avvarskatte ikke åkken på samme måte. Du vet jeg ikke være jo togbrennende på noen. Men til ønsken vi må politisk heve det skaka alle skipene, og vi blir nekk mer kanskje osikre imot til hva det rett og hva det skal efter gjøre. Altså for åker frem. Men vi har jo alltid se okkon som et lasbent altså Norrlandene, her bare frier, og her ikke noen konflikt eller noe. Det en pura færen tog i det? Altså bare nå det utenfor. Ja. Altså, jeg vet ikke, Ja, det er alltid tyvärr och kanske att eisen hever vi mer en min som har runt jag måla av att vara frier och man tar sig om artistiska exceptionalism som om det var ett öde som är fullständigt sina egna regler och att störväldes rivalisering hon kunde gott förgänga att lära ständigt men inte artistiskt. Det är nevan alltid varit så läs i verkliga någon skalt om man det rätt sagt att det var tillfälle men vi verklighetsbrödning någon så för det inte bra till tog att det som händer är att Nordpolen brannar och så får vi det nytt hav det centrala artiska havet och det är spänningar om det på samma måte som det är spänningar om ett linjehövn ja. Vad är det för spänningar som du särskilt fyra där nu är här kommande åren? Det är särskilt mellan Ryssland och NATO tror jag att hvis du hikker etter en globus så sagt du at USA og Russland ligger faktisk bare i avkørner. Sånn en flat om korset så det ikke så ut da. Og det er ikke bare til at så er beinleis avgang til middelteipa i London. Og til en høttan, til en potentiell høttan, og til nægge man må gjøre også vi, og trykja seg at man kan velge seg for en albe. Det vil si vi skipon, eller kabaton, eller raketton, hva det skal være. Og så blir vi til å øke militarisere. Det kan sjån i eisene viser seg på imiske æremåter vi åsemjen om til dem skal landa med Skolgenka, hvor skal eie langgrunnen, og eisen til rydgjødømme som kanskje for å være av fiske og så videre, ja. Men jeg tykker vi ikke at det er for til, selv om man røyner av ødelen alve, at eisen lukker omkrekne att sätta några strukturer upp långt nu och det kommer så länge då. Det artiska rai är ju det bästa dömen men man har resten olika avtaler landarna mitten. Men det är ju men där mer att ta för det till hvis vi inte man klarar att försöka bromsa vävlagsbrödning någon också markant. Men kvärt alltså liksom nu inte tojna. Kvärt kräver vi att tär av och här i förjon alltså det några avgjerer som vi skulle teka, og hvordan kunne vi avvarska det som hender rundt om oss? Altså, hva sier du for der? Altså, hvordan skulle vi agere i alle her hullevæsene rundt om oss? Ja, god spørning. Han ikke det så lett å svare på. Men, og det er nemlig så omettelig trobult å spå om hva som får hente om 2 eller 4 eller 8 år. Og det er sånn det er sånn spent øtjer i heimen, og det er ikke bare i Arktis, det er sånn i Miestre, og det er i Storkineske havn og Ærastane. Det er sånne konflikter i sen som spiller sammen. Og Kina er sånn en aktør her eisene, så relasjonen mellom USA og Russland er eisene avska av hva som gikk fyrir seg i
Kina. Så vi må faktisk hitja at ötlen heim nå. Vi kunne ikke bare hitja at Arktis. Og vi må huske om okkara og avhamal, og militært har vi sjålvande ongan mulighet at verja okkon sjålve, einsamhet. Så militært, her må vi på en eller annen måte få gåar samstarvsavtaler ved grannlandene, Europa, Stora Bretland, Norrland. Men vi må kanskje, jeg vet ikke, kanskje vi må gjøre opp at meira vi at apropos små samfunn og små og medelstore stater, tåsa sammen, kan etter hva gjøre under Odja samfunnet, under land som eisen i en øke her og til og store geopolitiske spenninger. Jeg har stått siden ved til dømes i Okinawa, i Japan, olja vekra økjer, men her cirka en fjording av et land av økjen amerikanske militærbaser, og en stor parter, en tring, nei, ikke kanskje en tring, men minst 20% av folk som folk som arbeider i militærbasen. Og til først og fremst sjålvande baser som her for å være Japan i måter kinesiske høttene. Og til Tokyo som gjort avtalene vi amerikanerne om basen her. Militærstøyen her. Og ikke, folkene i Okinawa er ikke spurt. Så til øyne nek scenarier her og akkurat kan hente i følgen, utan vidt verilig vidt at jeg er avgjørende. Så tykker vi må være kanskje det mest områdende at arbeidet vi nå at verja okkara rød, styrke okkara rød i rødsfellesskapen nå, sammen med Grønlandet, men eisende i en større global sammenheng. Det är så man på en eller annan måte ikke setter okkon i vanta til noen avgjører som tyknar i København og stedene. Ja, det som kan hända är ju att Köpenhamn kan ha några intresser än Torshavn i som vi skiftar. Och kan vara tvunget eller trusht till att välja näka som inte i samsvär vid den försko av man. Alltså man har sagt här vid i förrjon vi har kanske varit nog så god till att roja att Weimon häston och vi tar flöj under radarn och nekon öchon vi tar vilja så ser vi att vi är en pastor av Västerheim någon men tar vi vilja förhandla så vill jag sälja till Ryssland alluga väl. Kunde vi framväges Tormarne kunde vi framväges på enda matan navigera mittlen och lukka som säga att vi först vid här och vi först vid här. Det är en öle god spurningar och det är trubbel att svära på att jag vet det i grunden inte. Ja. Alltså, vi kunde röjna hitcha efter sövelium fördömen om vad händer tar en hemskipan grundläggande bröjtes som vi ju såg nu vi färra från att ha en unipolär hemskipan till en mer multipolär som det är flera valdsmitteplar. Och det som man kan säga ganska omedelbart ligger bäst för mot teorierna vi har det är att träffa blå trubblar chock. Och det tror jag att det för vara mer kostnader mycket eller man kan säga toleransen till akra samstartspartner för att vi spelar frispel för mycket. Vi är kanske sloppna stäven någon ting och tror jag vi har varit en relativt trygg och alltså politiska systemet. Och vi tror vi att han trygglägen blir till otryggläga så för toleransen var ju för som kanske onkel en ringa där kallar för svika alltså vid switcha att lasta in och partner richen att ta för mycket. Men himmen efter så är en multipolär hemskipan så är det flera maxcenter där så du kan eisne i teorin gå så börja spela störvelden upp mot kornören. Men här huxar jag att geografin arbetar mot oss kontor. Vi ligger också så lite i amerikanska trycktarsfär. Ja. Alltså det är förstånd Amerika och Stora Bretland kanske fälla som sätter dagsgrunna och i åkar öch. Så ett annat steg så skulle vi röna halta oss till USA och Västerheimen. Tror jag att åkar geografi säger att det skulle vi.
Det går så öliga trubbelt att umynda sig att Ryssland eller Ryssland Kina att omkrävs ner har kunna brukt färger som en militärbas till dem så att det kommer ryska raketter att stanna färgen till pura huxan till allt. Men du säger ju i milnon för inte så jävla längre tog så gärna att vi kunde inte långt stola så eller väl på USA och på Trump och tog emot det som omhuxa samstarve vi Ryssland efter ett hur så vi kunde göra det. Det känns inte motsatt att du som du säger nu. Jo, men det som man ska minnas till att det att för det första så är det bara faktum att USA inte är en lika goer samstarvspartner och longer till blivit trublare och att luta av USA. Och det är bara en verklighet det att NATO kan inte fungera utan USA. Hvis du efter utdragslån så är 30% av varje utdragslån i NATO till USA. Men hvis du efter militärkapaciteten så är vi ganska uppe i 50%. Det vill säga att NATO som varje samgånga detta sannsynligvis sunt utan USA. Och vi är kanske inte kommit här till än och man kan våna att det är bara retoriker och att det ber till att omsväckna rätt upp på detta samband vi tar i USA. Hvis nu till dömes Trump skiftar ut vid en demokrat. Men vi kunde inte planlägga ut från att vi måste planlägga ut från att det ringaste scenario för att vara verklighet. Och USA har sagt pura grejt att Ryssland är ett europeiskt problem. Vi får inte blanda oss på att vi tog med Ryssland-konflikten. Trump har faktiskt pressa Ukraina till att övergöra sig och bara godta det rysk-kröne som har släppt från att jag skulle huxa att det är att Trump tycker att Kina som är ett här problem. Och tog i färre vid att komma fördelarsättning till en tojarskaj och till en stöv här så vid omkräkna skulle till att leva vid Ryssland. Till Ryssland för vi Ryssland för alltid vara och granne. Och Ryssland är eisne stadväck en militär supermakt om vi vill det lite. Görst hur ser du på det? Ja, alltså I halt vi skulle röna fokusera sig på vad kunde vi göra några vi och tyder önek som vi inte kunde göra några vi. Ta men mig sen dra att jag vinner den 2014 var i Kina. Så var en toppdiplomat, en danskare Fris Arne Petersen, de som arbetar inom utenrikstjänsten känner. Han var så imponerad av oss ner till att säga om först fullvälde. Han var nog så, ja. Jag vet inte om jag ska bruka ord för ansliv. Hvis nu ska ta sig på inte ut på sån, men han spurte mig. Han säger i slutla må inte jag är bara sån så i tonalen. Så ja. Okej, typ ja. Så för helt och ett konfist. Ryssland eller Kina. Och det är ju centralt, alltså det är ju centralt man är, alltså man är nöjd att veta kvän man kan vara allierad vi. Och är en av timen som haltar vi skulle halta Ryssland så länge borster som vi det behöver kunna. Då är tryck vi på att det är det rätta att för Nigeria. Jag menar att jag lökte inte tror inte på det och då har vi den fiskvägavtal. Men tror kors nu på att det rätta sätt att alla sanktioner i värsk mot Ryssland och att utvisa att skipen som inte är knytta fiskvägavtal. Och här vi har vi som till års in jag har valt en pragmatiska lösning. Vi visar vid allierade vid Västreimen vi ger sanktioner till ES men vi samstarvar eisen vid Ryssland och det är norra eisen. Norra omsitter ju fiskaståndare bara så samma vid Ryssland. Så på tamatan lyckas vi tygrannan. Så men verkligen är att är halt det nejut att vi visar öliga grejt kvar vi standa och det. Det har vi det som just vi är samtidigt uppskott till samtidigt där om tryckdarpolitik förja som högni höjda som landsmör lei för löktinge och det blev einmalt samtidigt halta var einmalt. Och här flottar vi dock om att i 2002 alltså nu nämnde ju Jani att jag fjärde man samtidigt var utanvälta. Det har alltid inte snackar om man kan vara det. Men i 2004 samtidigt lökten för först för att man ska ge landstyrelsen hemel till att föra mer in och vara aktiv vision och häsner tryckta politiska och utrikespolitiska och det är så tracka ordentlig kraft för några fan och så igen. Men det här är också att nu nämnde jag Eisen Sara Osvik alltid i samråd eller Katrin Eisen kanske att det är vi att alliera sig i mitten smartjoner alltså de som har liknande tropläggar som vi. Och jag hade en öliga stor avbjörn till och bliver att vi är inte ett självstående land
Og her vi har et heller ikke finnes stafest av vid et land. Og om ikke andre får stafest selvsøkjerretten som grønländar tar seg eisen om hver eneste dag, og ikke man vil ive om at det er grønländar som skulle avgjøre fremtiden til Grønland. Det har vært fantastisk hvis alle der først politiske flokkene kunne gå sammen og sagt det føringer som skulle avgjøre sine fremtid, tog skulle vi få stafest selvsøkjerretten ligger her, og til føringer som skulle velge hver man så sammen vi i fremtiden. Og så kan man diskutere, det godt, kan man överhuvud bli selvstøtt land på nu, sannsynligvis vil folk ikke tåle det her, har vi en kjenslig av, tog at verden så åtrykk som man Men man skal minnas til at man med kvars kan standa sterskare hvis man en ekkelig veldefineret end, men man kan ikke standa ensmadlig. Og tog det så viktigt at man altså definerar hver det vi vilja være sammen vi frametter. Danmark ett, men Danmark vi vet godt imot til trygt og verje, så det jo Bretland som kommer inn og verjer og sannsynligvis. Og tog, altså jeg halt vi bara, jeg vet ikke, jeg råkker vi, nu snack politikere i kveld, men jeg råkker vi at vi må nu flyte okken, eller kjøtt borste for oss ned, nok så primitiva krutsen som atlatna verer, så kjøtt man snakkar om sjálfsøkjer rett, eller fremtiden av tjokken, eller 4 mot Russland. Og verlig affär inn og taka fram hva kunne vi gjøre? Altså, hvordan kunne vi best mulig trykke? Men Sara og Katrin tog så om det her, men då kan man ha samstarv vid sig her forskjellige småland. Men nytta til i høvernæka, hvis man snakkar om at vi har en militære hotan. Nei, men det nytta nok sånn vi må til å få fram i ljøse. Det som jeg regner kommer fram til, det alltså tar man ändrar till stöden som vi ändå i det, så det ju den starkaste rätt. Alltså det simpelt det primitiva, det starka krafterna som rår i lötene. Demokrati som var växande i hemmen och minkar i lötene. Vi missar land av demokratiska ösnon. Det bara alla, jag vet inte, 20% av hemmen som fullt demokrati. Och ta minkar i lötene, ja. Och det att alla ser landen som nöklande av stöd som vi blir vi att nämna att här vi rätten, alltså till rätt till att definiera den framtid som till första Lutland. Alltså vi må vara att ha rätten till ingen annan erarna. Men det vill säga Björn, det vill säga att som shortast att få en vad ju rucha fällskap så vi definiera alltså som en pastor av till självstå pastor. Ja, så vi självstå kan låta ta ut timon imiska fällskapen vi håller rätt att vara oj. Och till öll områden jag skiljer att det är Angeland, alltså Danmark eisen en pinka Lutland och i snär samman i norra eisen och så vidare. Men till nämnt att här vi under radarn och här är bara lucka ho vi måste säga att det är 100% säkert att vi flickar sånt några radar. Alltså vi ligger mitt i synergi och gapen som öka alltså Grönland, UK och Island och för ligger mitt i och till nämnt att ja och vi det strategiskt så tutningar med för NATO att det kommer att pura vis i att för enasta tallflyting vi ger i förjon hon vill observera av nekon i muskon fräknar tennas. Tar man vi så viktigt som Björn säger? Militärstrategisk? Ja, det vi och det är särskilt orsaka och showöje. Vi ligger mitt i en öje som ska brukas till flottning av hemme till dömes. Det ett öde som så kallt passera hvis du skal ur Murmansk till Stora Bretland till dömes vi en kampade. Så det att ha temarhalt och akkurat showöge är fullständigt avgörande för akkurat tryckt och tryckna shows allt dömes och Stora Bretland specifikt. Men eisen hvis du men då kan det vara krutch med Ryssland och NATO. Så ska jag här med flyttas ur USA till Europa. Somt kan flyttas vid flåfärre med trölig amarska så här var det cyklingar när öppnar i pura avgörande. Så vi det är viktigt här. Hvis vi snackar om vi går så vid fyra och kunna på den här brötta hemmen här att hur en gånger eller kött på nu. Det näka avvurst som viktigt att få på plats nu. Det näka som vi försöma eller glömma och som vi skulle ha på plats tar man. Du ser ju granska det här vi tryckar politik och så arbetar vi där kvärt Jag vet inte om vi försömer några. Jag håller bara att vi skulle ha några diskussioner och det skulle ta några avgörelser och lägga några strategier ut från det.
Och det är så det är redan nytt för det politiska skipan för ju skulle förhålla sig till stora politiska spårningar. Man över stivust finge mer avskan och till Breisheim med alla flockar nu om att här skulle vi där vi skulle ha en röd i alltså politiken. Men vi är bara inte van vid att arbeta politiskt vid tog, ja. Och i grunden tar så vi nästan bara om fisk och utlåtning till Ryssland eller inte Ryssland och fiskvägar så vi har inte så starka meningar om det som går för sig med eller det som går för sig i Sydamerika eller ute i Surkaneska och så fyrs nämnde. Det är så nytt att vi har bara haft här samrunare. Så ju så där vi får sett hålla till arbete och och det är bättre hvis vi kunde röna få avtala några ting och i bredare sämre i alla politiska skipan ju bättre. Men är det viktigt som Björn säger att vi har en greia position rujusrättarlig på en eller annan måte, alltså att vi framstanda tydligare rujusrättarliga. Alltså man snackar om att vi skulle ha sig tjoar sämjena och vi skulle ha med rujja fällskap. Det kan tutning. Det har sikkert nægge av tutningi for hvordan vi i førjun kunne rødja okkar avhama. Og i sørste enda er det jo det som politikker i Ødlandlandet snurr om til hvordan kunne vi rødja okkar avhama best, altså avhamalene og hese for førja følge. Og det er ikke alltid det er så mye avhamalene som man hever i Kjøbenhavn. Så jo, det er veldig mett hever tutning, men sjån det är det öliga och happy hvis det blir till en stora konfrontation mellan Sverige och Danmark. Bara nu tar jag stövan ner som man är. Men i umid man kan röna lösa det syns mer så att säga. Men hur trygg kommer vi det för att känna och militärt? Alltså hvis vi nu säger att Grönland vill annektera av USA. Kan förstå vi då så? Det aner faktiskt inte. Det är ju simpelthen så det är allt sånt. Ja. Så är ötlan vidan så vi helt och näva så är synder och brusliga. Jag umynd var inte när jag kommer att täcka förjar herna och lia kvart i Ryssland eller USA eller några annar. Det hur man du inte så mycket kaffe avhamal det skulle kunna avhamal det skulle tant. Men själva det är vid eisen i hött vi ödlan timon avtøkene som du kan bruka som ikke er en innras. Ja? Vi er eisen en parst av en hybridkrutje, eller en gråzone-krutje, eller kan man kalla det vid Russland. Og det er ikke avhugsande at sjefakielen blir kvetter, eller at også andre slag av sånne virksomhet kan fære fram mot følgene, at skip litt og spinnerer. Så det skulle vi være tilvidet om, og det skulle vi tenke alvor. Men hur så robust är vi till förjun? Vi bara snackar alla tøyna om det här att vi skulle röjna att bliva mer robust som land. Alltså för oss, hur så sagt du och som folk och som land, alltså det vi tar så om robust lika. Ja, så hvis man hikker altså ikke bort fra at vi rent hernavarlige og hernavar strategiske og politiske og hikker mer at vi kanskje sosiale og samfunnslige. Så alltid at leggen økene vi der også robust. Og ta også om sammenhalt, samstarv internt og middelfolk, kjenslene av at man nøyest at stola från annan ja, felagsmentan, felagsmål. Det är nog snägg vi skifter i mentan och i samfunnet som gör att vi och i mest konkreta stövon. Det kunde ju eisen vara imot till en affärsköt till dömes. Att vi som är lite samfunnet och farment samfunnet och här att tidsjust att vara också stärker sån sociala koherenser, alltså sociala felaskaps känsla. Det alltid kan ge bara en robusthet eller tröst, men eisen en flexibilitet. Det robusthet alltid har eisen en flexibilitet att göra. En stor land, vi har en öliga stor byråkrati, öliga stor statsapparat, det är öliga länge tog att mobilisera en brötning. Få folk vi, och du har ett etniska balkar, imiska malbalkar, imiska regioner som har imiska intresser och så vidare. Det kan gänga nek skjotare i en liten land som okkara. Så
Kunne vi bruka hesa livligheten eller den här flexibiliteten tjåkon till näka och i så här stövna som vi är nu? Ja, alltså jag tycker vi inte att göra det värre. Så hvis bomberna räknar i landet så gör det kanske inte så stora mål. Men det kan göra till att man är mer resilienter kanske och det kan vara att man finner lösningar på hur man skaffar sig mat kanske eller orsko och hjälper timon som är det här strakt i en kreppstöv. Så läsna sig internt och i samfunnet tycker vi att det kan ha något att säga. Men sjån det kan eisen hoksast at det kan ha en positiv avskan av det politiska sammanhalt utetter, noe som Bjørst kommer inn og. Bjørst, hvordan robust vi helt i följen? Nej, alltså jag tycker jag för oss in i någon teknikamiklarna det och sociala robusthet är nog så stor. Förresten har vi det en knutt och här som mycket väl samman att vi släpper köttet mellan de flesta. Men alltså till långt några år sedan man begynte att preppa i och granna London alltså man hur visslöt vet i Finland har man ju byggt bombskolor att lära ni så att vi ju så gränsa ju alltså upp till Ryssland då. Och vi tar ju alltså till sport kvar vi mangla och är alltid ett vi mangla affär in och några mer seriöst check om det här. Här var rasen om det här var allmän check om det så vi har en avbjörn vi att lökten inte har vi landstor har vi inte att vi utan striktar politik det har vi mest vidgjort landstor någon vi danska myntläggar och så utlandsnämnderna till att lower öster som framvis ligger under Danmark så vi har inte naturligt check om det i tingsalen öliga det kommer nästan svårare det bara att det kommer också uppskott till samtidigt där och till nekvar i mitten vi tar bruk för tog att vi vidger detta mer så vi är mer kompetenta vi diskuterar vad ombej tryckt och vinner i framtiden och vad rätt att göra det öliga avhörst har vi tagit till Rysslands malvär att man ger helt fram vid fiskväg utan med Ryssland och argumentet är att alla tyna ekonomi det är så snäcka familjer missa intöker visst och att tar trutcher flackatrollen bara så och missa sina utgång som där så Lotus hade kunna helt fram vid jag norska öcha men det är som fokus är inte nödvändigtvis strikt och framtid och vad det bästa mån till tandpasten det har vi ju också sagt nu jag själv till churchen det blev ju öliga hett flyer för det church så det är jag tänker vi manglar och så men så plejer jag säga att akkurat nu som man preppa så har vi törv och eisen kunna för in och se vi skulle eisen ha några regn och vattnet alltså det allra worst case scenario det är ju chatnorsk att onkelcentrarna chatnorsk och för oss som är EU-flata vatten alltså som lever vi och vatten regnvatten med där undergrundsvatten här är det ju nejut det här var det är som vi vill ju short in i det här diskussioner flänta som det är norskon var admiral som är till ämnesrastämna som lökningsskip i för 2 månader sedan för Norrland och det till att ja men då vet men det är ju till och grannland eisen har vi just Atlanten för och du saknar till chatten alltså bäge till virus chatten kvar skulle vi samstarva vi men eisen till praktiska ja till det civilvärja jag hade för oss det inte jag tror jag vet eller shot vi får hjälpa kornön men kanske heter vi ett husgott där man hejar slå civilvärja under ringastent till hemmen är en kroton och lötna och jag tycker vi ska följa vi annektera är till att Grönland ligger oss allt och bäckaren och USA till en helt andra intresse att Trump har för Grönland men man vet ju som alltså Ryssland kunde bara funnit på att teacher följa visst det var att NATO var dott sånt där det annars är det ju pura plinka så är det ju erklärat att NATO crutch to vid är ju under här ser Grand 5 Washington avtalen som är NATO NATO grundlägga för jag kom ju automatiskt i NATO utan att vara eftersport förresten för en gång hör att ta stöd till det men vi kom ju under NATO och så men jag plejer så att säga att det snurrar om akkurat här vi har några mäte så är vi ju ett fristeboxland vi är fulla av inlög kvinnor och mannen som dagliga fylla fristeboxer så jag tycker vi kunde leva nog så lunch på att hej laxne vi har så vi streamer ska bara färda så streamer måste vara så jo så har vi torra grint och torra fisk och lägga salt spik så vi ska nog överleva vi mäte men jag kunde gott också men nu har vi varit nog snägg var politik
Och jag kunde gott också mer man hejer mer säkert check och alltså sätter mer fokus och tänkt jag får förstått lika den hemma så innan jag åttonstjänsterna vi har en fantastisk Donald i åttonstjänster som vi har byggt upp efter rättliga faun och ärorna. Jag har alltid kommer vara nog stolt av men det är nog så intressant att man för in här lite att vad snäcka frågor finnas där i montet att du först in och säger hemma så innan och gamla långt och kan du kan läsa och här nu också om allmänningen ska kunna ta lot och ge som check som är också tro på. Så det är ett tropult evne, men det är ett evne vi drar nødt til røyne omkring få oss en fellesfætene av hver vi og eisene under ringeste skudgjent. Alla sjuste spurninger, nu för runt där. Trump han borster om mest sannolikt hvis han lower breathing händer i USA men så han borster om 3 år. USA framvis akkurat bästa allierade om 4 år till dømes. Tormarne? Jag tänker man på vad du menar vi bäst allierade och kvarjon. Alltså jag hade det nog så tydligt att skiftande stjärnor i USA har blivit irriterade av NATO-samgångarna och sänt signaler om att det kanske inte är en avtal som USA eventuellt så att vara inte passar av i framtiden. Till eller inte spå om det här för att brötas markant vi en nu inte fortsätta. Det kan gott vara att det blir mer att säga eller att det blir värre. Men så det USA kan gott vara en tutninga med samstartspartner eisen utan NATO. Och för och under Nordatlantshavet så blir det illa till att släppa utan om USA alltså Berg Ryssland och Grönland det här var väldigt avtaler vi USA. Det har vi så inte, det kunde vi ganska finna, kunde ju inte ha gjort det på sikt. Men så trust du av NATO för att vara här på grund av så här onökten om att USA leder mest till NATO-fällskapet. Ja, och kanske prioriteten är kanske inte helt så med. Alltså det är nog tydligt att amerikanerna är trötta av att Ryssland ska fylla sin ägg. Det är så inte Ryssland som är sälja stora höstan. Det blir väldigt då som Kina och det som går för sig. Men det kan ju vara att sånt av oss är bara alltså en taktik för att pressa och till att upp och mot världsutränsler i Europa. Det är så rycka väl väl kan man säga. Men vi är bara fullkomligt avhängiga av USA stadväck och därför det vet jag nästan inte vi tog att USA häver alla de militära musklerna i NATO. ES är gångt vi att göra ulever och vapenutna och bygga förskällt upp att det som är Lucas som dotten i 4 att man kallar krutche. Men därför tar längre tid och självt om du hickar 20-30 år framåt så kommer det upp på när namn det som USA kan. Så emot till militära tryck specifikt så är USA fullkomligt avgörande för oss som rockar någon på i västerheimen och gasarön alltså liberal demokratisk land. Vi vet höra att Ryssland nu ska ha en folkaktion om ES om affär upp i ES. Kvart huxa dit här alltså det var nästan väldigt rötter de sambandslossen om att vi skulle omhuxa ES limmaskap. Vad säger du till det? Alltså jag hade inte ES limmaskaper är särliga realistiska då som på nu för Jon så långt helt några uppslutningar framvis i fiskar och åter en smart show som långt manglar en past av sin suveränitet alltså här ju fras eller manglar kunna störa en past av så någon eller viktig örs som utanriks politik för jag ännu mer valt frasar i halt på och realistiskt på lötna. Men i halt är det väldigt viktigt att vi får in och diskutera i att det vi att vara så show i en fällskap i EU och utgång till möjliga utgång till EBS samstarve, ekonomisk budskapslig samstarve som Karsten Jakobsson snackade om fungerar väl. Jag vet inte om det är några förra att det kräver eisen man sätter en riktig lån och gilta men alla ES allt har lower värsta kost här in i och lilla mus och en gelette alltså det är rock vi vet att jokna. Så jag har alltid irrelevant men jag har alltid nog så viktigt att centra är bäge samtidigt tar man men så huxar jag eisne tek du alla europeiska länderna så vill jag bruka nekva pengar på att bygga upp tyvärr kan man säga herna med ju det tyvärr tog det nejot Norrlanden gör det samma och grannland brukar när rikvi på varje land så blir vi till samans öliga nekvo öliga störst och till att vi är pastre att vi gör att i halt jag vet så rent militärt
alltså hernarliga eia føler okon rymliga trygg. Alltså det är ganska mera en örskimland om atlan heimen, alltså det som brøytes. Det vi man vill slunka gärna gav vävla spröjtingar, alltså så sårt eisen i förrjun vi kunde vara självvetande vi orsk om det få arbets vi blev vi tog politiska viljan och så var för några är alltså det är man missar alltså inte ideologier och galvilötna ta blir vi bara det starkaste som krutchast och klantrast och täcka allt det. Och tog det eisen viktigt oansett vi inte är störst land att vi visar att vi har eisen en rött som vi må röna få tälja och säger och honaliga television som är det. Ja. Vi når ikke mer, vi er ferdig lekt å du tøyna. Tusen takk for tid, Trøy, for å skal inn i, og Tormarne Veie og Bjørn Samuelsen. Vi har aldri gjort dem noen hånd. Så takk. Ja, så var det her tiltaket livet, og vi håper at det finnes jeg synder på ordet her åreskiften som har vært. Og takk for i kveld, framholdende gode kvutsånne. Det som etter av en lekka tøymere treat.